Martin, rulla. Samma misstag varandra. Tjena. Hej. Hej allihopa. Everybody. Cool. Ja, yeah, idag ska vi köra lite internationellt. Jag har sett många i mina kommentarer att de vill, att ni vill ha engelska låtar. Att sjunga på engelska. Jag kan sjunga på engelska. Jag kan engelska. Så idag kör vi 4 låtar så här lite det blir lite korta låtar. När jag ändå ska köra långa låtar, men det blir som jag kan inte riktigt. Men vi kör lite 4 stycken engelska. 4 stycken engelska låtar av de coolaste, snyggast, högst. Martin, jag är redo. När du är. Somewhere over the rain. Det var något som hände i halsen, tror jag. Jag brukar alltid vara lite koll. Vi kör. Okej, from the top. From the top, Marty. Somewhere over the rainbow. Somewhere high. Come with me, my love, to the sea, the city of love. I wanna tell you a more. Wait a minute, that's a woman. Inte så. When a man loves a woman, there's nothing always gonna mess him up. Bit and bite and booty, booty and bite a boo. Peace, man, a purple. Det skär. Hard enough to keep me from getting to you, babe. Sorry. Tack. Remember the day. Woo! That's a rap. It's a rap. Yep. Jag hänger med. Nej, det är ett nu. Okej, ja. Tack för att ni tittat och subba och kommentera. Allt bra. Inget dåligt. Okej. Hej då. Cool. Gött. Nej, jag har bil idag. Men jag tog körkort igår. Nej, gjorde jag faktiskt. Ja, jag åker närmare. Oj. Jag gick på din dator, Martin.